De pushar där ute. Ja, de tankar runt oss. Vi får försöka. Aj. Ska vi ta bilen och dra och vänta på bron så här? Det var inget annat. Alltså, vi får dra klickan. Kan du köra eller? Nej. Japp, jag kan ta med dig. Nej, ja. Inte för den bilen i alla fall. Nej! Nej, du får alltså, dra bara. Ta en annan position. Jag kommer ut till bakom. Nej, de kommer inte fatta att du är där. Nej. Du vet, cirka rör sig nu, klickar med. Nej, men jag är inte rädd. Jag är man. Lämna mig. Nu åker vi dock åt fel håll. Ska vi vända då? Ska vi ta på? Ja. Nej, vi fortsätter åt det hållet. Fattar ju. Alltså, de är ju liksom inte i hållet. Vad gör du, klickan, alltså? Payback! Som fan! Ja, men då kanske vi ska inte upp klickan, va? Släpp av mig här fram då. Hoppa ut i farten. Men i helvete. Är folk här uppe eller? Ja. Klarar du det där borta eller? Jajamän, jag har knockat 3. Har du med så du klarar det då? Jajamän, om jag tar mig innanför. Någon får hämta mig i sådana fall. Hämta någon mig så... Ja, alltså, jag vill av i de stenar. Alltså, helvete. Jag vill dra i samma. Jag hör då folk. Överallt alltså. Så att det är jag med. Nej, alltså, airdrop det är såklart era jävla lothoror. Nej, stanna inte vidare alltså. Nej, fuck. Nej, inte vidare alltså. Ja, för det här är faktiskt jävligt dålig position. Nej, det är ju bara antagligen. Det är en buggy som körde upp här med. Det såg jag. Han kommer till oss. Ja, han kommer hoppande, alltså. Jag ska aldrig mer åka bil med dig. Ja, men knocka då. Ja. Men det var folk. Vad blir det? Varför smokar det inget? Fan, vilken motor har du sagt det? Nej, där uppe. Norrut. Det är redan odlad alltså. Du överlever inte klickan, men. Stenar av där uppe, eller? Norrut. Tänk dig på fan där. Han springer med vårt cykel! Horunge! Fy fan! Nu ligger jag på ute. Nu ligger jag jävligt ute. Kom igen. Fan, han har en bil. Jag ligger fast under den bilen alltså. Jag kommer därifrån. What? Fitta. Kan, är det någon av er som kan komma med bilen? Nej, jag tror de är helt fast. Jag sitter alltså, fast. Var du sitter du fast då? Under en buggy. Ja, ah, så om jag flyttar på baggen så... Nej, fan! Nej! Jag har inte att hila mig alltså. Ja, men jag kan toppa in i baggen. Vänta, nu kommer loss. Fan, jag vill verkligen döda den i baggen. Jag har en... Jag kan ju dock ta ett till faktiskt. Nej, vill jag gärna ha det själv. Vad fick du upp för något? Så jag fick upp det något där. Alltså vilket det är. Ja, du lyckas du springa in eller när du kommer dö med det va? Har ni mycket Red Bull och sånt eller ska jag springa och hämta den? Jag kan hämta den med buggy. Fan du, ja. Nej, jag står i en buske och skakar. Jag har en bil. Skjut mig. Jag vänder. Du ser honom där borta. Ja, är det. 15 Nej. Grader. Eller det blir typ 30 grader för dig, tror jag. Ni har en snubbe i röven, tror jag. Bakom huset där. Jag skriker, men jag blir bra jävla tajt, tror jag, så är mitt folk kvar. Känner det. Det är folk vid min byggnad där jag kommer ifrån. Är det folk? Bra nästan sitt.
så... Knocka en till. Jag ser inga mer på fältet nord, nordöst. Vi borde välja en sida på kullen. Vi, så, är på, nu är vi står uppe på kullen i helt. Vi måste ju springa dock. Husen är ju safe där. Är det någon av er som har painkillers eller någonting? Ja, jag har en rätt på min bomba. Ta gärna. Ja. Nej, jag har ju hittat. Och någonting. Jag tror de har du droppat den ju? Ja. Nice. Ja, jag tänkte säga det, men... Ja, vi måste pusha husen. Mm, jag tror det är någon här alltså, jag blir skjuten. Ja, ja den... jag tror inte jag har några smokes. Och de har ljuddämpare. Ja, det drar. Jag tackar. Ja, det här är vinst alltså. Rakt västerut kommer det folk springande inåt. Det kan vara de som sköt på dig. Nej, det var det inte. Nej. Vi har folk bakom oss också, bakom ryggen. Därifrån vi kom, kommer det komma folk. Hur många? Akta här inne i husen. Jag vet inte, ingen aning. Vad var det? Var det någon steppa in i byggnaden? Jag funderar på om jag ska offra mig, springa in och döda alltså. Ja, han står där. Han dog. Japp. Det kommer en väst ifrån som springer mot byggnaderna. Två stycken väst ifrån. Men där vi akta kullen nu. Någon kommer ju pusha det. Ja, det är ju det jag sitter och väntar på de grabbarna. Men... Alltså, såg du dem när du sprang eller? Ja. De kan ha dött sen. Mot zonen också. Och sen var det ju två pers som jag knockade utanför där. Ska vi gå in eller mindre? Eller... Ja, för jag ser ingen komma från det hållet. Nej, jag sitter kvar ute här. Jag har bra cover. De kan inte komma därifrån. Det borde fan vara mer folk inne i husen alltså. Ja. Skott mot sydväst. Eller huset där borta. Alltså, fan, jag har kommit över. Så. Ska vi springa upp och köra det? De skjuter ju inte mot oss. Kanske borde ta tillfället i akten. Fan, jag har en jävla armborst i benet. Eller en pil i benet. Jag pushar upp till er. Jag och Jöje kommer. Akta er för den där jävla bergslinjen också. Det är populärt. Bara tre andra kvar alltså. Fyra mot tre. Jag tycker att vi borde. Ja, spela i safe på. Är det någon av er som har... Nej, knockad. Jag rushar bergskanten. Han dog. Är det den snubben där var A? Var det mycket Red Bull och sånt som vi kan droppa snabbt? Jag kan droppa den. Jag kan gärna ta. Jag droppar inte till det. Då kan man göra det bra nu sen. Och du pushar av sen jävligt. De måste komma till oss. De måste ju vara inne i det här huset, eller? Nej. Gas ut de jävlarna. Här sitter igen. Var? Titta han inne. Yes! Nice. Fan, jag fick inte de där två killsen utanför. Jävla bull.